Hej! Välkommen till mitt kök. Jag heter Sanjoo och idag vi ska laga en fresh sommarsallad med en liten Indisk touch. Här ni ser finns färska sallad med liten spenat som är läckt upp. Och här vi ska göra en liten ost, en halloumiost med tandoori. Tandoori krydda finns överallt idag. Det är väldigt lätt. Man har bara liten yoghurt och tandoori och man lägger på. Och bara kanske man kan ha den på en timme eller två. Så sen jag sätter dem på grillen. Och tänkte jag, vi måste spicea upp den här bara lite till. Så här har jag lagat faktiskt snabbt med lite kikärtor, lök och du vet, curry. Alla älskar curry, eller hur? Sen tänkte jag, vi ska börja fixa sallad när osten sitter på grillen. Och här precis skär upp lite tomater. Vill ha mycket färger på sallad också. Det ser väldigt fint ut. Lite rött kål. Looking nice. Eller ska man säga det lite på indiskt sätt. Looking very, very nice. Och osten är snabbt klar. Lite kikärtor. Den här ska bli riktigt mumsig gott. Bara kolla på färgerna. Smaken är underbart. Det lovar jag. Den sista men inte minsta vi ska göra. Blanda ihop. På yoghurt, jag tycker ibland när man känner att indisk smak är väldigt stark. Jag tycker det är bra om man vill ha lite yoghurt. För yoghurt gör allting lite svalare. Och här blandar jag ihop lite yoghurt med mango chutney. Mango chutney gör allting bra i livet, eller hur? Så, här har vi osten som jag ska lägga upp. Och lite mango chutney. Vad ska man säga? Här! Voilà! Indisk mat, eller svensk sallad med en indisk touch. Varsågod!